Välkomna till Powergame.se. Vi spelar Uncharted 4. Detta är vårt maraton. Vi närmar oss slutet. Med er på färden är Anders Sandberg och... Ivan Spunjärik. Tjena Ivan! Tjabba Anders och tjabba alla tittare, läsare. Precis. Sötmosar. Vi... Snyggingar. Vi är på episod 18. Fatta, alltså det... 18. Vi har kört ganska länge nu alltså. Ja, det är fan sjukt. Jag tycker det är... Jag sa det precis när vi dog igång att jag bara blir lite nervös. Vi börjar inte så jävla bra här. Jag trodde att jag skulle börja ett enkelt skull. Han ska inte dö från den höjden. Så högt var det inte. Ja, lite vatten. På riktigt? Nej, som sagt, man blir lite inte nervös. Men liksom, jaha. Efter det här då? Ja, det är en bra fråga. Det jag tänker spontant nu när jag ändå har tagit upp frågan, det är: skriv i kommentarsfältet vilket spel ni skulle vilja se ett maraton på härnäst. Vi lovar inte att vi kommer göra ett nytt maraton inom kort. Vi lovar inte att det blir det ni önskar. Men vi vill väldigt gärna höra era förslag. Så kan vi säga. Vi kan säga att alla kommentarer, även om vi skulle skriva samma kommentar på varje avsnitt, alltså tro mig, det motiverar oss, det gör oss väldigt glada. Och skulle, som vi har sagt tidigare, skulle det vara någonting som ni tycker är lite bu, alltså lite sämre, någonting som vi skulle kunna förbättra till nästa marknad eller liknande, hojta till bara. Precis. Nej! Jag säger redan nu, nej, nej och åter nej. Vi kommer inte göra ett maraton på Farming Simulator. Ni kommer få videomaterial på Farming Simulator. Men vi kommer inte göra ett fucking jävla maraton, för det kommer aldrig ta slut. Det är ett spel som inte har det slut, kan man säga. Exakt, det är därför vi inte kommer göra ett maraton på det. För då kommer vi aldrig bli färdiga. Jag tänker rent krasst i Farming Simulator. Vi måste ändå prata lite om Farming Simulator. Det är hetaste ämnet på redaktionen just nu, kan man säga. Ja, eller Infinity Warfare. Ja, det är med. Jag måste skärpa mig. Det heter inte Infinity Warfare, det heter Infinite Warfare. Jag säger alltid Infinity, jag tycker det låter coolare. Det är jävla Warfare, kan man inte bara hitta på något annat? Ja. Hur så? Farming. Ett slut i Farming, som jag tänker mig är ett konkret slut, är antingen alternativ A: du får alla trophies. Det finns ju typ 18 stycken. Om man tänker att det är som typ, vad ska man säga, quests i Farming Simulator. Ja, men då är ett slut teoretiskt när man har klarat alla quests. Alternativ två: när man har köpt alla åkermarker. När man äger alla åkermarker och alla extra inkomster, alltså de här grejerna som typ vindkraftverk och dylikt, som genererar en stadig inkomst liksom. När man har liksom allting sånt, när man basically äger hela skiten, när du äger hela världen, så att säga, hela den här begränsade fyrkantiga världen, eller vad man ska kalla det i Farming Simulator, då tänker jag också att det är ett konkret slut. Och det kan ta tid, kan vi säga. Ja, det kan du. Ja. Jag vet, det är faktiskt första Farming Simet jag spelar nu, och det är faktiskt på grund av er, så jag bara, alltså jag måste testa det här. Jävla kött om det jävla Farming Simet. Jag vet. Det är det, alltså jag tänkte, vad fan, jag testar, och jag och polaren, vi testade detta. Alltså vi asgarvade. Vi var så jävla dåliga, men det var liksom, det var det som var hela grejen, att vi var så dåliga. Det var så jävla roligt. Och vi köpte, alltså jag ville vattna mina fält och liknande. Ja, men köp det här. Och köpte man en jävla bajstank eller fan det var. Ja, det behöver du. Behöver gödsla. Absolut. Ja, du tjänar ju mer pengar då på det du sår, planterar sen. Mm. Så att det, man lär sig, alltså man måste tänka på att de som till exempel jag också vill ta så jävla bra koll. Man lär sig väldigt mycket också. Jag frågade Daniel Gren. Pappa Gren, som många kallar honom. En fråga. Alltså, jag fick värsta utbildningen. Gör så här, tänk på detta. Ja, shit, okej. Okay. Han är ju den i redaktionen som är mest rutinerad när det kommer till farming. Alltså, kombinerar man alla farming-titlar sammanlagt, vad han har suttit. Alltså, det är,
Jag skojar inte, det är närmare 1000 timmar som han har suttit med en enda spelserie. Det är helt insane. Jag har 1400 timmar tror jag på CS. Eller vänta lite. Nu kan vi göra lite matematik faktiskt. Jag har ju tyvärr till och från fallit ner i LOL-träsket. Och... många timmar har du där? Ja, det var det jag skulle komma fram till. Aha, okej. Under tiden... Här, håll kontrollen lite snabbt bara. Jag ska kolla en grej snabbt. Håll kontrollen i tiden. Du fixar det här. Don't make me do this. Det går bra. Så länge du inte dör så är jag nöjd. Nej, du har dött en gång också. Schysst, ingen ammo. Ah, come on. Gud. En pistol från fucking 1800-talet. Du fixar detta. Lugn och fin. Concentration. Oj. Okej. Oj, sorry. Jag hittade den där. Okej, så jag har spenderat i spelande stund 1638 timmar. Det motsvarar 68 dagar. Har jag spenderat på LOL. Men det är inte så mycket man tänker efter 60 år. Det är 2 månader. Ja, men då tänkte du att du sitter i konstant 2 månader. Jo, men okej. Ja, men 1600. Det är fortfarande... Under hur lång period? 3-4 år. Ja, så men jag... Skulle man fråga min pappa, är han säkert ju bara. Jag har typ 1400 timmar på CS. Men det är också det som jag varit för mig, att ibland har inte jag inte spelet var igång. Och så gått iväg liksom. Ja, det är klart, tickar fortfarande då. Mm, naturligtvis. En polare till exempel, han har typ 6000 timmar. Nej, det här är enbart, alltså man kan ju vara inloggad i LOL på lobby, men det här är ju enbart speltimmarna då som är registrerat in-game liksom. Jag ser sig nog det spelet som jag har lagt mest. Alltså det... Jag känner mig lite begränsad just nu med ambitioner dyrligt. Att det är sniper rifle, så det är många filer och jag vet inte riktigt... Ja, nu har jag för sig gått om på pistolen, men det är fortfarande så här... Jag känner att de är lite här och varstans. Det spelar liksom ingen roll vad jag sticker upp huvudet. Utan... Det är lugnt. Så. Inga problem med det. Jag fixar. Jag kan säga att det här oktober nu, vad blir det? September, oktober, november. Alltså spelmässigt, det är helt galet. Jo tack, tjena. Alltså allt gott kommer samtidigt. Jag tycker fan inte om det. Men jag tycker det är bara det. Det är ju så de gör och det är helt enkelt grymt smart av distributörer. Med tanke på att det är spelhöst. Hallå, vad gör man annars när det är så här mörkt, tråkigt väder, kallt? Man sitter inomhus och gamar. Det är ju därför många storreleaser nästan aldrig kommer på sommaren. På tal om det här med en kuriosa grej, jag läste här i en liten undersökning att när förlorar man oskulden globalt i diverse olika länder? Då visade det sig att Sverige, eller hela Skandinavien egentligen, är den del i världen där man förlorar oskulden som yngst. I snittet i Sverige är 16,03. Alltså dryga 16 år liksom, strax över. Och det är ingen ålder som förvånar mig, inte ett dugg faktiskt. Jag har alltid trott att det legat där ungefär. Men så jämförde man liksom på den här grafen då med andra länder, och där var det liksom, det var långt över 20 i vissa länder.
Och det var just så komiskt för det här, det låg liksom typ runt 16-17 på alla skandinaviska länder liksom. Det var därför jag menar med att, ja. Och så var det någon rolig kommentar då om att det är ju inte så konstigt med tanke på att under en halv av året så har vi typ konstant mysbelysning med tanke på hur mörkt det är i liksom höst- och vintertid. Myskvällarna. Ja men precis, det är lite så. Ja, snyggt. Oh, jävlar vad han flög. Den flög! Se om vi kan plocka någon ner. Vet du vad som snackas om är årets... Jag vet inte om jag ska säga årets spel, men vi säger årets spel. Betygsmässigt. Betygsmässigt? Det spel som släpptes väldigt nyligen. Om det är nyligen så kan jag inte säga Uncharted 4, men annars så Uncharted 4 är definitivt en kandidat. Civilization 6 är väldigt högt betygsmässigt, vet jag. Det är exakt det spelet. Ja, det är så! Ja. Ja. Det har fått toppbetyg av jättemånga stora. Många... Om vi utesluter pressen, alltså om vi utesluter själva de betygen, alltså spelarna i sig har ju gett jättehöga betyg för att de älskar det liksom. Precis, jo. Skit! Jag kom långt! Alltså jävlar vad fienden det var. Jag kom jättelångt. Ja, men jag fick en checkpoint, det är schysst. Jo, det ska ju sägas, nu vet jag inte exakt hur publiceringsschemat ser ut, men naturligtvis, antingen så ska det komma eller har redan kommit... snabb titt på recension av Civilization 6 här på PG också, naturligtvis. Och i denna så finns PGs slutgiltiga dom. Det har gått så långt, eller gått så långt, det är så hemskt att säga, men att den ska in i e-sportbranschen. Civilization? Really? Ja, jag frågar inte hur. Jag läste... Åh, jävlar! Anders, kom igen nu! Ska jag vara tyst kanske? Nej, jag... Den får du till. Jag blev lite ofokuserad. Jag tänker på Civilization, jag tänker på Farming Simulator, jag tänker på mycket spel som kommer i höst. Det är Dishonored 2 tänker jag också på. Har du spelat första? Naturligtvis. Hela? Naturligtvis. Jag... var ju bara tvungen när jag läste att det skulle vara non-lethal, alltså lethal och non-lethal quest, så naturligtvis var jag tvungen att ta non-lethal. Så jag klarade spelet utan att bli sedd och utan att döda en enda. Det är fan nice. Det var svårt, det var sjukt svårt. Jag ska ärligt erkänna, det var jättemånga tillfällen jag blev enormt frustrerad och bara ville skita i allting, men... gör om, gör rätt fick bli mitt motto under det försöket liksom. Men efter många timmar så lyckades jag. Så no kills och ingen detection. Det är nice. Jag snackade lite med på i redaktionen också. Just nu livestreamar ju som sagt Bioshock fortfarande. Jo men du ska ju ta dig igenom hela sagan. Varje måndag, ja. Och jag tar det i min takt. Ja, jag vill ingen jävla speedrun här. Nej. Men du har ju inte spelat Bioshock sen tidigare. Så det är ju perfekt för dig att få uppleva det på detta sättet. Så jag tänkte om jag kanske skulle ta Dishonored efter det. Alltså jag vill ta... Jag funderade lite på om man ska ta någon öppen värld... ett spel som är baserat på en öppen värld. Men det kan bli så jävla drygt att titta på det. Jag vet inte. Det är liksom, man ska ju detta och oj, det blir ett sidequest här och liknande. Annars så kommer ju Watch Dogs 2 nu lägligt i november. Ja, det är med. Bara en tanke om det var öppen värld som du var inne på. Det kommer mycket spel. Jag vet, jättemycket spel. Men ett spel som jag såg fram emot som fan, som blir förtjänt nästa år, gjorde mig lite ledsen. Det var South Park. Ja, Fractured But Whole. Alltså... Det känns ju som att de bara, nej, vi måste ha mer material. För att det verkade ju så jävla färdigt. Alltså YouTubers och liknande hade ju till och med spelat det och... Ja, visst. Lagt upp. Men sen bara, nej. Vi vill ha mer tid. Okej då. Kanske lika bra, för det finns så jävla mycket spel nu. Men... Det gör det absolut. Och det räcker, det som finns, det räcker och blir över. Men för min del, som sagt, jag är av den åsikten att... jag blir glad när...
spelskjutsrunt. För det betyder att utvecklarna har den insikten och känner av att nej, men det är inte tillräckligt bra än, vi kan inte släppa denna produkt nu. Istället för att de gör något halvhastigt och bara kastar ut det och senare så patchas saker och fixas med DLC. Så jag är glad när spel skjuts upp. Hur konstigt den låter. Och om vi bara tar den här premissen så borde jag vara lyrisk över att The Last Guardian äntligen ska släppas. Men det är andra premisser med The Last Guardian som gör att jag är mer skeptisk. Men det har ju onekligen skjutits upp, om man säger så. Ja, vad är det? 9 år, va? Nej, när det utannonserades det var väl typ såhär 2007. Ja, men visst, ja, men det ringer en klocka. Visst var det 2007 E3 som det visades för första gången? Vad vet gången? Du hur jag vet det? Jag vet, det finns en anledning. Ja. Jag ska faktiskt en nyhet om det nu. För såklart att du gjorde. Det har alltså, gått guld. Fick jag ju forska lite. Guld. Så 2007 var första gången de sa att det håller på att utvecklas. Ja, precis. Sen har det bara gått åt skogen, typ. Men vad termen att det har sålt guld eller det har gått guld eller vad? Det har gått guld, vilket betyder det att det är färdigt. Ja, precis, det är färdigt, det är liksom, ja, exakt. Det ska tryckas, det ska marknadsföras, ja, och liknande. Exakt. Så att, men det är klart, liksom. Det är ja. Nu klart. Det tycker jag är... Dagen har kommit, liksom. The Last Guardian är färdigt. Ja, jag är... Jag vill att det ska vara bra. Jag vågar inte hoppas på att det ska vara bra. Jag vill att det ska vara bra, men jag vågar inte hoppas på det. För då kommer jag bara bli besviken. Jag tror många tänker så. Precis som du sa nu. Så jag kommer ta emot det väldigt skeptiskt, liksom, eller vad ska jag säga. Jag tror att just problemet som har varit är att det har tagit så lång tid och många har säkert tröttnat och många har liksom gett upp. Liksom, jag skiter i det här nu. Och många har byggt en enorm förväntning på spelet. Ja, visst. Så att... Jag hoppas det inte blir... Vi har redan sett No Man's Sky blivit slaktad detta året. Så jag hoppas att detta inte blir en ny sån historia. Nej, alltså jag tycker nästan synd om No Man's Sky. Det gör jag också. Det är inte... Alltså där... Nu är det lite komiskt att vi sitter och spelar ett Sony-exklusivt spel och vi ska precis rata Sony. Men det får vi göra faktiskt, vi har lov att göra detta, för det förtjänar dem. Det är inte utvecklarnas fel att No Man's Sky har blivit som det blev, utan det är helt enkelt Sony som har blåst upp det hela alldeles för stort. Vi snackar om en indie-studio som gjort ett mastodontspel. Som aldrig gjort så stort tidigare. Nej, inte från en så liten studio. Nej. Så jag tycker om No Man's Sky, för jag har accepterat det för vad det är. Jag har förbisett utgivaren och enbart fokuserat på utvecklarna. Och det tror jag fler människor skulle ha gjort också, så hade de uppskattat det mer. Jag vet att det som många har klagat på det är ju att det lovades så mycket, lite. Men jag tror inte det är utvecklande. Alltså jag tror att utvecklarna hade nog målet. Jag känner lite. Man glider många gånger i Uncharted. Ja. Många gånger. Jag kan tänka mig att utvecklarna, de har sagt nu också flera gånger att det kommer liksom. Men det är lite för sent alltså. Det spelar ingen roll om det kommer idag eller igår. Nej. Det alltså, skeppet har seglat. Besvikelsen från dag 1, du vet, alltså för många. Ja. Det blev liksom för stort, tyvärr. Jag tror precis det. Alltså, jag tror det är Sony som är den stora boven. Först och främst indiespel som hade ett pris lika högt som en AAA-titel. Ja, jag vet. Bara där liksom. Det var många som fick... Bara den lilla detaljen fick många se upp. Ja, exakt. Så att... Det kommer komma, kan jag nästan tänka, mycket material till spelet. Men folk kommer inte spela det längre då? Nej. Jag kan ärligt att säga att jag hade jättestora förväntningar. Jag hade kul de timmarna jag spelade. Men sen var det liksom, jaha. Så, that's it. Jag streamade, vet jag, på min privata kanal det spelet. Och många av tittarna hade jättebra idéer på spelet. Man skulle liksom bara kunna bygga sitt egna typ hem eller någonting. Mm. Något liknande. Men det var liksom, du ingenstans typ kände du hemma, jag måste säga. Ja, jag förstår det. Utan man var liksom på resande fot konstant. Japp. Så att... Det var ganska mycket så det handlade om. Och spelet ger dig ju jättemycket valmöjligheter och frihet. Men om du ska nå spelets
mål inom kaninöron, så, så var det egentligen bara en enda väg att följa. För det andra alternativet, det friströvande alternativet, det var ouppnåeligt. Jag satt i, eller det är teoretiskt inte ouppnåeligt, men tar alldeles för lång tid. Jag satt och försökte warpa mig till kärnans mitt x antal timmar tills jag insåg att kommer aldrig gå. Det här, ska jag till kärnans mitt så finns det bara en väg att gå. Och nu har ändå spelet varit ute så pass länge så vi kan säga Atlasvägen. Det är ingen spoiler, eller det är en liten spoiler. Men nu har spelet varit ute så pass länge, så vill ni nå spelets mitt, där ska ni följa Atlasvägen. Och det har nästan blivit lite så att folk kollar upp i stort sett hur spelet skulle sedan se ut. Slutet var också någonting som många blev jättebesvikna. Ja, rinse and repeat. Ja, det var liksom, jag vet inte, det är lite synd. Jättestor potential, och vi får väl hoppas att Sony inte förstör fler spel. Ganska hemskt att säga att de förstör vissa spel, för att vissa spel gör dem jävligt bra, till exempel det här. Det här är helt fantastiskt. Men det jag sagt, det här är ju inte... Det här är Naughty Dog, det här är AAA-utvecklare, det här är beprövad spelserie med fjärde installationer. Det här är ett säkert kort, skulle man kunna säga, med andra ord. Mm. Ett annat försök som däremot blev fullständig succé, det var ju Journey. Om vi diskuterar nu, ja, om vi diskuterar Sony och exklusiva titlar och spel som blåses upp. Journey blev ju det här är ju helt sjukt när man tänker på det perspektiv. Journey är ett spel som tar max 2-3 timmar att klara ut. Och en väldigt blygsam studio som utvecklar, som tidigare gjort liksom lite fina miljöupplevelser. För det är vad de är liksom. Flow och Flower är en miljöupplevelse liksom, där man bara styr med kontrollen och bara följer med liksom i stunden, eller vad man ska säga. Det är ingen avancerad gameplay. Det är jävla vackert. Det är ju det. Det är otroligt vackert. Men det är ju liksom ingen avancerad spelmekanik på det sättet. Och det är det inte Journey heller. Har du spelat deras senaste spel? Abzu eller vad det heter? Nej, jag har inte det. Men det ser ju väldigt, väldigt visuellt tilltalande ut, tycker jag. Definitivt. Ja, men det är väl lite deras signum också vid det här laget, tänker jag mig. Underbara. Jag har inte heller spelat det, men jag har ju sett på YouTube. Det är och färgerna är helt underbara. Det är väl ingen Journey 2, om man säger så, liksom rent vad jag har förstått det liksom kritikmässigt, men det verkar ju ändå vara en solid spelupplevelse som är otroligt visuell, precis som du är inne på här. Stronger than it looks. Men det verkar vara, om man kollar på Steam, jag hänger mycket just på Steam. Jag behöver hennes hjälp. Hon får vara lite till lite nytt i alla fall. Hej. Men vad inte rata Elena, hon är en fantastisk kvinna. Han har inte levt, kan man säga, bokstavligt talat. Nej, precis. Thank you. Make a great counterweight. Jaha, precis. As well you should. Gällande just rymdforskning, ska man inte säga. Men att utforska rymden, det är någonting som blir jättepoppis nu. Det finns många sådana early access-spel till PC i nuläget. Ja. Och många av dem som har släppts är redan nu betydligt mycket bättre än vad de med Sky är. Inte grafiskt sett, det skiter jag i, utan själva mekaniken. Ja. Liksom, där kan du liksom bygga din bas och du har liksom en utgångspunkt i stort sett. Men sen kan du ta dig till andra planeter och liknande. Så att det verkar vara en liten innegrej just nu. Rymdutforskning alltså. Det kan ja, jag tänkte precis, rymden i VR borde kunna bli en ganska cool upplevelse. Mm. Jag gillar sådana spel, men problemet är att de är ju tidskrävande. Och ibland önskar man att dygnet tar mer än 24 timmar. Åh, på tal om tidskrävande. Jag måste bara berätta. Jag är, när vi ändå är inne på äventyr. Jag blev färdig med Rise of the Tomb Raider.
Jag bestämde mig, för jag fick en fix idé och bestämde mig för att det här ska jag klara till 100. Och det gjorde jag. Så nu är jag klar till 100% med Rise of the Tomb Raider. Och vad tycker du? Kanske dumt att fråga. Nej, jag tycker ju det är helt underbart. Jag älskar det. Alltså, Rise of the Tomb Raider för mig, det var liksom bättre än föregångaren. Så det är liksom bygger vidare på det som rebooten gjorde bra och gör det ännu bättre. Och framförallt så tycker jag att allting liksom som har med Lara och överlevnad att göra tycker jag är klockrent. Och på tal om överlevnad, segway tillbaka till det vi gör just nu. Ja, precis. Piratkaptenerna, exakt. Bad drinks, ja, gift. Kan vi kalla det? So what was this? Some kind of wealthy pirate suicide? Yeah. Not likely. Not these guys. On behalf of Lord Avery, I invite you to my manor. Thank you. Jag är lite tyst nu så får tittarna själv ta in den här stunden. To abandon our animosities and reunite under the banner of God and liberty. Signed Thomas too. What do you bet? Thomas II, Henry Avery. Looks like our hosts didn't stick around to clean up their mess. Well, that wasn't very gracious of them. Okay, so these guys sparked a full-scale revolt when they claimed the treasure for themselves. Uh-huh. Now, they took care of the colonists, but then they had to deal with each other. And I'm guessing things got pretty messy. Uh-huh. They come along, sir. Invite them up here to, was it? Abandon our animosities. Abandon the animosities. Avery makes a grand toast. For God and liberty. Our holy maiden. They all take a swig. Except these two. And just like that, all the treasure of Libertalia becomes a sole possession. Two men. Precis. These are some of history's greatest pirates. And they all perished in an instant at this very table. Han tycker nog det är ganska fascinerande. Vad tycker hon? Att han är lite besatt, tror jag. Jag tror det. Men hon verkar ju onekligen ha en stor dos av förståelse och tålamod. Ja, precis. Stick till nästa hus. Let's go. Men ja, vilket snopet sätt att dö på. Snacka om grundlurade. Skål! Alltså dricka alla så. Men också... Det är ganska sjukt att tänka, ingen annan människa har varit där. Det verkar inte så. Nej. Allting verkar ju extremt orört. Precis. Men alltså, det är lite det handlar om i en charter också. Hitta glömda, gömda, hemliga, mytomspunna legender. Mm. Det är lite det vi har gjort i hela seriens gång, liksom. Vad är det? Det är... Vi har hittat Eldorado, Shambhala, Libertalia och... Vad var det mer? Eldorado, Shambhala... Vad heter det tredje? Vad hittar man i trean? Man hittar livets gåta.
Okej, det kanske inte. Ivan, Google. Google that shit. Ja, ja, jag håller på, jag håller på. And we are officially inside Henry Avery's house. Det avslöjas nu, vi ska bara tänka lite. Jag tror det är Lost City, the Iron of the Pillars. Hä? Okej, det kanske inte var då. Men vad fan, vi ska ju vara där. Vi ska hitta... Man ska hitta Eldorado, man ska hitta Shambhala och... Ja, men Eldorado är ju första. Ja, och Shambhala är väl tvåan. What, the producer on your TV show? No, my manager from Macho Nacho. You worked at a Macho Nacho? It was a high school job. Did you wear one of those hats? The point is, eller hittade du bara på massa långa? Jag trodde det var Shambhala. Vad ska man hitta i tvåan? Just watch it, okay? Tvåan ska vi hitta... ammunition, bland annat. Ja, Shambhala. Shambhala, tack. Ja. Och trean? Och i trean ska vi hitta... Där ska vi hitta... Nu ska vi hitta mycket. Det är jävligt stressigt att läsa och försöka hitta svaret så fort som möjligt. Lugn, men vi ska hitta jag allting där. Jag har kontrollen nu, det är lugnt. Ta din tid. Jag hittade en elefant. Bara sådär. Som sagt, det finns ju lite sådana där skatter utspridda under hela spelets gång. Och nej, jag har inte försökt hitta allihopa. Jag pallar inte det. Det finns väldigt många. Så roligt ska jag inte ha det. Nu försöker jag dock hitta rätt väg för att komma vidare. Jag trodde jag skulle ner i golvet, men det ska jag uppenbarligen inte. Eller jag har missat en uppenbar väg. Här har jag ju varit. Var tusan ska jag nu? Men vad tusan, hur kan jag inte hitta det där? Kalla mig dum, men brukar inte såna saker stå typ main plotline, typ översta ingressen i valfri Wikipedia-sida? När man läser något spel? Plotline läser jag. Men det är liksom 20 år hade han en flashback, 15-åriga Nate, ja, Batman, när han är i Colombia på sitt museum. Ja, visst. Det kommer vi ihåg. Sen är de på ett underground library, underjordsbibliotek, i Arabia. Och sen Search for the Lost City of Uba. Tack! Ha! Tack! Det var det. Där läste vi det. The Lost City of Ubar. Ja, det var den här ökenstaden. Precis. Nu bara på lätten. Tack, nu kan jag släppa det och gå vidare i mitt liv. Det är det som många kommer ihåg, det här flygplanet som kraschar. Så går han där. Så snygg scen. Alltså det är typ, det är ju den. Och så när man vaknar upp i tåget som hänger utför en klippkant. Det är liksom så här två stunder som helt oförglömliga. Alla höll andan. Okay. Där står ja, men där. Jag tror hon hittade dörren. Precis. Fotspåren leder in hit. Footprints go through this door. Exakt, då är det hit in vi ska. Det är klart att den är. Why bother barricading their path unless... Precis. All right, help me push this open. Yeah. Let's do it. Vad finns här inne nu då? Ja, det får jag vänta med. Okej, okay, då ska jag försöka ta ut de här killarna nu. De gör med. Jag vet, jag tänkte ju bara, jag ville komma högt upp för att få bra utgångsläge liksom. Jag tänkte att det skulle hjälpa mig. Men av en... Oh, craps! Jag tycker inte om att de skjuter på mig från olika håll. Det är taskigt. Och så en sån.
Det där är ju löjligt. Vad ska jag göra mot den? Kill it. Kill it with fire? Ja, visst. Ge mig en molotov cocktail så. Kan vi nog rätta. No. No. Okej, try. Lyckas man inte första gången, försök igen. Det brukar vara en så här generell regel, kan man säga. Oops, ursäkta mig. Prosit. Jag tog en energidryck innan vi började spela. Och just nu känner jag inte att den hjälper. Okej. Gör om, jag vet. Jag har trots allt ganska många skott på den här. Kanske ska använda dem. Jag talar om något helt annat under tiden som vi sitter här och håller på att bli nedmejade av kulor. När du ska ha en riktig spelkväll, vad är din go-to-proviant? Det vet du faktiskt inte. Har du aldrig spelkvällar? Ja, nej, jag vet inte. Alltså, grejen är att när jag spelar så är det typ, jag sitter och jobbar vid datorn och så skriver han på Steam. Hej, ska vi spela lite? Och så bara, okay. Och så spelar man ett par timmar och sen typ. Jag är sån, jag har väldigt svårt att spela själv. Jag vet inte varför. Ja, det är i och för sig logiskt om jag har plöjt ner så mycket tid i CSGO. Ja, och du, jag är ändå inte sån som är UB-seriös. För att jag, skulle jag vilja vara UB-seriös, då kan man inte jobba med samma heller. Så att, jag spelar för roligt. Just CS, kan vi säga så. Och jag har ju vänner som är UB-seriösa. Jag har sagt till dem, alltså, vill ni köra UB-seriöst, så alltså, ta inte med mig. Alltså, jag kommer skoja bort det, jag kommer ha roligt, jag kommer garva, jag kommer löjla med och liknande. Men om vi spelar för The Lutz? Absolut. Men just single player spelsdelen. Det känns som jag har, jag vet inte, någon svårt att sitta still. För alltså, senaste spelet jag försökte ta mig på, det var Mafia 3 nu. Alltså jag kör typ ett upplevelse, sen kan inte jag sitta, jag måste liksom resa på mig, så går jag runt i lägenheten och hämtar vatten och sen leka med hunden och sen, ja, ah, men ska vi åka till Ica och handla och sånt, inte alls behövt. Det är jättedumt, för att jag var jävla gamer innan, så jag kan sitta och spela i timmar utan problem. Så jag vet inte, fan, så här. Men den här stora jäveln verkar inte komma dig. Nej, han följer efter mig. Men grejen är, jag tänker att jag sparar honom till sist och så tar hand om alla småknattarna först. Men de är ju nog så irriterande. Men de är lättare att hantera. Jag måste lägga mer tid på den stora snubben, så det är därför jag tänker att jag sparar honom. Där kommer. Jag vet! Men du, då får du besvara exakt samma fråga. Just nu är det chokladpudding och monster. Aha, oh, monster. Här. Kan du dricka så mycket energi? Ja. Alltså sån stor. Ja, ja. Jag tycker det är för mycket. Ja, det säger många. Det är jättemånga som jag har snackat med som inte alls uppskattar monster. Men den, alltså smaken, den har liksom, den har fastnat på något sätt på mig liksom. Så jag tycker att den är supergod och den ger effekt, framförallt det också. Jag vill ju dricka en energidryck, så är det klart att det är en bonus om den är god. Men det viktigaste är att jag ska bli pigg av den. Och det blir jag en monster liksom. Det har en jättebra effekt på mig, eller dålig, beroende på om jag ska sova eller inte. Chokladpudding och monster är liksom, vet jag att jag ska, säg att det kanske är fredag kväll liksom, och jag har ingenting liksom planerat. Då köper jag oftast typ 2 stycken chokladpuddingar, 2 monster och that's it. Det klarar jag mig på. Sen kan jag sitta från klockan 7, 6, 7, fram till 6, 7. Sen går jag och lägger mig. Alltså, jag vet inte.
om det är något. Alltså, jag vet inte varför jag inte kan sitta och spela själv länge. Spelar jag med någon? Det kan vara någon farming som är lite i framtiden också. Det är inte helt omöjligt. Då kan jag sitta och bli länge. För då blir det att man köter om annat. Och liksom, det blir nästan som ett umgänge fast digitalt. Det har gått folk tyvärr, men halva avsnittet får bli att Anders försöker ta sig igenom. Ja, jag ber om ursäkt för detta. Jag känner att det här var ett jobbigt för mig. Jag hoppas att framtida såna här möten kommer bli lite mer smärtfri igen. Sen har jag ett annat problem i spel. Jag är rädd för... Alltså, jag är inte rädd för att... Alltså, det är inte att det är ett skräckspel, utan jag är rädd för att spela spelet. Alltså, jag vet inte varför. Det är inte att jag ska misslyckas, utan jag har bara ett jävla problem jag har nu. Det är, jag vill spela Dark Souls, men jag vågar fan inte. Det kommer vara så svårt att jag kommer ge upp och sen kommer det bara... Du vill inte att det ska bli en negativ erfarenhet? Nej, och jag är så dum nu, jag vet fan. Men det finns jättemånga duktiga som streamar och jag har sett dina bossfights. Alltså, allt, stream, YouTube, sånt tittar jag hela tiden på en jävla dag. Så det är skitunderhållande. Men när jag ska spela det själv... Jag vet inte. Jag har till och med fixat handkontroll till datorn när jag ska spela etta nu via PC, men... Inte för att vara sån, men det känns som att vi befinner oss lite i ett skede där man nästan tittar mer på spel än man faktiskt spelar. Alltså det är... Förstår ni min mening? Det är liksom... Mm. Det är allt fler och fler människor som kollar på streams... istället väljer att göra det då istället för att själva uppleva spelet. Det är liksom, ja men det är lite så här, antingen gör man det ena eller det andra. Det är inte många jag känner som gör både och liksom. Om det inte är e-sport då, det är ju en helt annan femma. Ja, men det är också en diskussion som jag hade tidigare idag. Vi ska inte ta nu, för den diskussionen kan bli jättelång. Men precis som du säger, alltså, det har blivit streaming och blivit att titta på den andra spelare blir jättestort ju. Det är ju ingen hemlighet. Och ja, folk som dissar det tycker jag är bara dumt. För att de säger typ, varför ska du titta på den andra spelare du kan spela själv? Det är exakt samma sak med alla sporter. Varför ska du titta på den andra spelare fotboll? Det spelar ingen roll vilken liga eller vilken nivå det är du kan spela själv. Precis. Till exempel, sådär, ja. Du är ju jävligt bra på Dark Souls. I mina ögon tycker jag att du är skitduktig. Alltså, jag tittar ju hellre nästan på att du ska spela det än att jag ska genomföra det själv. Att jag är så jävla sämst på det. Träning. Och en viss besatthet. Ärligt talat alltså. Jag blev ju fast redan på första Demon's Souls liksom. Och sen efter det så har jag ju bara liksom slukat i mig allt som Souls och Bloodborne innebär liksom. Det känns väl nästan som att hela det, allt, både Demon och Dark, det är väl att antingen tycker man om det eller tycker man inte om det. Ja, lite så är det. Paradise. We must endeavor to preserve its riches. The traitor is to. På tal om det här med, jag måste bara nämna en fin detalj som jag tyckte var väldigt rolig. Jag kollar ju naturligtvis på när League of Legends nu håller på med sitt världsmästerskap. Och den andra semifinalen, den avgjordes i en arena som många känner till, som heter Madison Square Garden. Madison Square Garden är typ en av de mest kända arenorna någonsin ifrån New York. Där det bland annat har varit väldigt många ikoniska boxningsmatcher. Det kanske är det man spontant tänker på när man tänker Madison Square Garden. Då liksom, man kan ha sett någon boxningsfilm när det har varit liksom en iscensatt match därifrån då. Men där avgjordes liksom andra semifinalen. Och nu i början av november så kommer det största UFC-eventet någonsin äga rum på Madison Square Garden. Och UFC är i nuläget världens snabbast växande sport. Alltså MMA är helt enkelt, menar jag då. UFC är ju den officiella ligan för MMA liksom. Det är lite som att jämföra
Allsvenskan, om vi ska prata om fotboll till exempel. Det är ju den högsta i Sverige. Eller ja, Champions League då, om vi ska ta det steget längre liksom. Och det är ju Ultimate Fighting Championship. Det är ju det som UFC står för. Min poäng är att det är jävligt coolt tycker jag hur e-sport kan streama någonting för en halv miljon tittare. Och det är bara de som streamas för. Sen så finns det ju slutsåld arena liksom, där folk faktiskt sitter live på plats och kollar. Alltså jag tycker det är helt fantastiskt att vi är liksom, vi är en del av det, den världen liksom, den nyhetsbranschen som har så många följare. Du måste tänka att det är väldigt tidigt skede. E-sportsdelen om man jämför med fotboll, hockey, exakt, golf. Sätter man i perspektiv och jämför med klassiska idrottsgrenar så är e-sport bara barnet, bokstavligt talat. Och ändå kan liksom lätt skrapa ihop alltså hundratals med tittare. Det tycker jag är helt fantastiskt. Finns lite andra punkter just e-sporten som vi kanske tar en diskussion i senare avsnitt. Det är långa diskussioner. Och det är många olika tankar och funderingar om vad folk tycker och hur de ser på e-sporten. Jag tänkte vi tar det ett senare tillfälle. Ja. För nu råkar jag veta att vi ska börja runda av här. Så oh shit. Det är ingen fara. Vi fortsätter. Det känns som att vi närmar oss. Vi gör det. Ska vi fortsätta nästa? Då gör vi så. Tack så mycket för att ni har hängt med här på powergamer.se.